För att du ska få göra avdrag för ingående moms på din fastighetsuthyrning så måste du också omfattas av reglerna om frivillig skattskyldighet för moms. Så du kan fakturera dina hyror med moms. Har du koll på vilka förutsättningar som måste vara uppfyllda för att du ska få göra det? Och har du koll på i vilken period du ska redovisa momsen på dina hyresfakturor? Jag som ska svara på de här frågorna heter Sara Andersson och jobbar som skattejurist på Erlikel Advokat. Den här kursen utgår från tre delar. Den första handlar om förutsättningarna för just frivillig skattskyldighet för moms. Den andra går vi igenom redovisning av moms på hyresfakturor. Och i den tredje delen så pratar vi om momsfrågor i samband med fastighetsförsäljningar.